Där är ni så störande. Du är störande. Ja, men jag hoppas det slutar snart. Hoppas du slutar snart. Ah, jag blir genomblöt. Du blir genomblöt. Ful är du också. Som vanligt, Ed, så upphör din humor aldrig att förvåna mig. Vad är det en förolämpning? Lista ut dig själv. Äntligen, efter många år så är jag här. Nu ska jag vänta. Det var en förolämpning. Ja, de hittade ett skelett i mitt kök, så det trodde ju det var mitt såklart. Så när jag kom hem hade hyresvärden redan hyrt ut stället till någon annan. Och efter det så trodde ju... Grabbar, ser ni en lömsk figur i den mörka gränden där? Wow, ja! Oj, den är lömsk. Nej, vänta. Den mörka gränden. Såg nästan ut som Ed med skägg. Var inte löjlig. Bara Tom kan odla skägg. Jag har en sjukdom! Det kan inte ha varit jag. Eller är det? Nej, det är inte. Oj, vänta. Kanske. Jag är du från det avlägsna året 2000. Där cola blev olaglig i hela världen. Efter flera år upptäckte jag att det bara fanns en lösning. Jag behövde resa tillbaka i tiden. Att döda mitt förflutna jag för att förhindra en så hemsk framtid. Den där är ju inte futuristisk. Min kyckling extra knottlig. Det här ändrar inget. Ursäkta, jag har ett grymt viktigt affärsmöte att besöka. Och aah, vilken grym ironi. En sån trevlig ung pojk. Åh nej, en jättelaser. Hjälp mig, superkillen. Inget att frukta. Mina krafter kan stoppa allting i världen. Bara det inte är en laser. Ta vad ni kan så drar vi härifrån. Åh, älskling, jag har saknat dig. Passet, nej. Medicin, nej. Kasta arvegods, nej. Aha! Min lyckoburk. Matt, kom igen, vi måste dra. Okej, jag är på väg. Förlåt, killar. Ni finns inom mig. Åh! Åh. Okej, dags för Operation Mega Escape 4. Öppna. Entré. Tillgång. Broccoli? Låt se, det var pasta för dig, tacos för dig, och för dig,
Vad du än vill, gullet. Jag tar bara en kött och potatispaj. Okej, vill ni ha något att dricka? Vi tar bara en, två... Ja, vi vill ha två burkar cola, tack. Så varför springer vi ens iväg från den här killen om man bara vill döda Ed? Hörru! Tja, utan Ed skulle bara vara du och jag och tja... Det skulle suga. Har någon annan tänkt på att vi aldrig pratat så här mycket förut? Hej, Ed. Heliga kryp i en pizzakartong! Vad fick dig att tro att ditt framtida jag inte skulle veta var hans förflutna jag skulle gömma sig? Va? Men hur tog det så lång tid för dig att hitta oss? Käften, bered dig på att dö. Vänta, hur vet du att du verkligen är Ed från framtiden? Tja, vår lyckoburk Ed. Jag kommer ihåg precis hur vi fick den. La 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 la. Oh, en burk. Min. La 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 la. Han har rätt. Nu när vi rätt ut det, bered dig att dö. Men skulle det inte bli någon typ paradox då eller något? Var inte löjlig. Den sortens grejer händer bara i filmer. Bara i filmer. Filmer. Det blir svårare än jag hade tänkt mig. Jag lär behöva lite förstärkning. Ursäkta mig, men... Herregud, han bet av hans arm! Spring iväg! Whoops, ser ut som jag hamnade lite för långt bak. Hjälp mig. Oh, hade jag gärna mät, men du vet, tidslinjer och paradoxer och sånt. Under tiden... Verkligen bra att ledaren hade en till tidsapparat. Nu behöver vi bara stoppa Ed innan han rör till i framtiden. Hopp. Och han är dödens. Så, vad börjar vi leta? Jag är inte säker, men jag hoppas Eds förflutna var smart nog att gömma sig någonstans. Jag är distraherad. Vem köper ens det där? Yeah, vi borde gå tillbaka till bilarna nu. Dags att avsluta det här en gång för alla med en armé av mig, Eddins, Sir Ed, Edius och Edge. Nu kan ni inte fly. Attackera mina bröder! Kan planen bli värre än så här? Stanna där du är! Åh gud, jag är gammal! Du, varför ögonsaken? Minns du den där lasern du fick i ansiktet? Ja. Cancer. Hur som helst, Ed, vi är här för att stoppa dig från att förstöra framtiden för dina själviska behov. Nej, jag vägrar! Jag vill inte till den där bleka, läskfria framtiden! Nej, Susan! Inte ansiktet! Matt, skynda! Rädda oss!
Idag har vi fått äran att tala med den välkända skaparen, författaren, grundaren och kungen av i stort sett allt genom våra tider. Och hans namn är Matt. Säg nu Matt, hur fick du idén att skapa och härska över allting som finns? Tja, det började när jag fick tag i, jag menar, uppfann min egna tidsmaskin. I alla fall, jag åkte tillbaka i tiden. Jaha, älskar Matt!